Och vi är tillbaks med ProClass! Yes. Ni vann senast, men idag vinner vi också. Vi är tillbaks. Jajamän. Vad hittar vi på idag, Olle? Ja, men idag så gör vi som så här, va. För varje vinst så släpper vi in ett mål i nästa match. Spännande. Alltså, vi är så bra, alltså. Vi är så bra. Så bra är vi. En sak som också är väldigt spännande. Min kamera. Ny kamera. Ingen potatiskamera längre. Jag vet att det var många som noterade det. Jag vill nästan gå tillbaka till den här kameran. För jag spelar in den samtidigt. Yes, baby. Det löser vår redigerare. Den bestämmer kameran, känner jag från och med nu. Det blir ja. Men förresten, grabbar, innan vi hoppar in i första matchen. Den här videon är ju i betalt samarbete med Allsvenskan Fantasy. Visste ni det? Oh. Big like. Wow. Älskar det. Älskar det. Men 100:e säsongen av Allsvenskan. Vi har gjort en liga som heter 154. Och det ska bli skitkul att tävla mot er där hemma, såklart. Tack. Verkligen. Allsvenska Fantasy handlar om att ta ut liksom det bästa laget den hela säsongen. Man har 100 miljoner i budget. Max 3 från varje lag och så vidare. Så det är mycket taktik och mycket kul, men framförallt så är det väldigt svårt. Jag känner ju att jag kommer sitta på facit i år 100%. Ja, det är väldigt tveksamt. Ja, jag har svårt att tro det, men du får gärna vara lite kaxig här i början, så kan vi bara jogga om dig sen. Så kort och gott, när en spelare i Allsvenskan i verkligheten gör någonting bra, typ ett mål, assist och grej, så får du poäng inne på Allsvenskan Fantasy. Men liksom Olle kan spela tufft ibland, får de ett gult kort, kan det bli minusavdrag och poäng och sådär. Så det gäller verkligen att ha de här fingerspetsarna på rätt plats. Alltså det är synd att man inte kan välja min ProClubs-gubbe i fantasy, för just så är poäng. Ni ska bara se hur min gubbe faktiskt ser ut här. Alltså, ska vi köra igång eller? Första matchen, då är det 0-0. Det här är en match som ska vara lättast för oss. Yes. Viktig match. Kom igen nu! Let's go! Är du från Norrköping eller? Tydliga färgerna. Ja. Diagnos. Orange och rött. Orange, och så säger du de två som är absolut närmast varandra. Det är inte orange och rött för helvete. Nej, det var helt sjukt. Vafan, det var ju rött för mig. Ja, men så där var det för mig förra veckan också. What? Dulle, stäng av micken. Åh, jag är så jävla redo nu, gubbar. Och ingen mappe heller, så detta kan ju faktiskt sluta hur som helst. Kommer vi vara bättre, kommer vi vara sämre, jag vet inte. Mappe hade hatat att spela matchen, vi kommer try harder nu och försöka vinna så många matcher vi faktiskt kan. Så är det. Jag tror vi har större chans att vinna utan. Ja, jag sticker. Olle sticker, Anton. Ja, härligt. Gåsar vi. Kör vi. Där vinner du den duellen, har du. Ja, vi jobbar i kapten, Olle. Härligt. Och vad länge sedan jag körde det här, alltså. Nej, vart är mina brillor? In-game eller IRL? In-game. Där har vi en rod här lite. Förlänger den. Oj, det är ju klapp-klapp-spel. Och han försöker. Jo då, han har ju den. Åh, nej. Broad. Ja, vi får ju ändå lita på vår 89-ratade superstar. Det är... Vad händer här nu då? Nej, nu är det faktiskt jobbigt. Ja, vi kommer torska första matchen. Andri, det kan vi inte göra. Då är det... Bra! Nej då, det är lugnt. Ja, men Folle, där ska du vara. Jag jobbar ju hem som en lagspelare. Så är det ju. Nej, men du måste vara där. Nej, kom igen nu gubbar. Det är lugnt. Bra lugn. Vad gör de? Skicka upp den här nu. Ärligt. Finns som target, alltid som target. Ja, men håll i den där då. Ja. Och så kör vi nu. Då. Det är en magisk boll. Oh, den har du. Den är du med på. Den vinner du, Ragen. Oh. Där kommer den. Nu går den bollen. Ja, så ja. Fantastisk målpassning. Vilken spelare. Boom. Alltså. Han är tillbaka med alltså besked. Vilken spelare ändå, Frolovic. Snyggt. Ja. Vad sa du? Hade du liksom gjort en tryhard gubbe nu, sa du det? Jajamän, 190 cm, 110 kilo. Så lite tung för att vara fotbollsspelare, men... Aningen. Nej då. Vet någon vilken division vi är i? Absolut. Nej, gud, nej. Förmodligen elit, tror jag. Jag tror det var reset för någon dag sedan. Jaha, okej. Okay. Jajamän. Där har du den, fin Dulle. Finns långt på bort, långt på bort! Feisty! Oj! Jag gillar ändå idén. Ut igen. Sorry, inga power shots. Det har vi inte tid med, förlåt. Det var första och sista gången. Det händer, det går bara om man har facetime. Alltså skjuta snabbt, menar du? Ja. Okej. Håller jag? Ja. Bra. Och nu är det ju klapp deluxe. Oj! Det där inlägget var riktigt snett. Nu har vi inte mappen. Det var en och en halv bar, eller? Folle, ja. Vi har inte mappen. Var fan är jag någonstans? Där. Vända. För länge. Nej, det gjorde jag absolut inte. Hem som in i helvete. Jag stannar inte en enda gång. Hej då! Amen! Där har ni gubbar. AI-spelarna, det löser ni. Amen. Bra, bort. Snyggt.
vinner. Härligt. Oj, där vinner han alltså. Ja, nu är ni. Nu är ni. Och vänsterkanten, Jonk, är så ren. Skit! Det där är en sjukboll. Nej. Nu får vi samla energi, Olle, här. Aj! No. Är det lugnt? Tur att Capinho är sämst. Tackar. Klick inte med dagisoppa i denna videon. Ja! Ja! Det kommer sommar, ja. Oj. Ja! Aj! Ja! Nu, titta! Åh, men titta på spelet! Titta på spelet! Det är ju Primer som håller som spelar! Botten kommer du göra mål! Vilken spelare, det är Anna Lassen. Hon är med, hen är ju med i hela uppbyggnaden där. Från att bryta bollen till att vara med och fan sätta in honom. Alltså, ni ser hur bra vi är. Det är därför nästa match, om vi vinner den här, så är det 0-1 från början. Åh, skjut! Skjut! Ja, men bra fall här, skjut! Ah, oh. Det är returen. Ja, det är bra jobbat. Nej, så blir det inspark. Det är min, det är min, det är min. Ja, det är Nej, åker du, åker du. Ja, det är jag tänkte att nu åker den där skalliga mannen ut. Där har jag brillorna. Vad fan? Men passa, han kommer ju kalla på den nya Jarro. Bra! Nej, vad gör du? Sveriges största NPC. Härligt. Nu, Olle McDulle. Nej, hur går den inte för dig? Amen. Det är Axelsson är ju den mäktigaste blockaren någonsin. Bra, Anton! Vad fan? Nej. Vinn den nu. Nej, men du kan inte ducka över bollen! Har du... Och vi kanske inte var så jävla bra. Aj, vad är det för frisyr, mannen? Jag sticker, Frolle, jag sticker. Vem är du då, där borta? Bra pass! Det är en sjuk boll, men den går fram. Jan. Du ser mig? Ja, men lugn, Allan. Det var för tajt. Allan ballen. Allan och Ballan. Vad är Anton då? Han är star. Åh! Oj! Oj! Åh! Det var sånt drömläge. Varför sitter bara... Alltså, bollkallarna har bästa... Olle, snabbt! Okej. Skarva utåt! Oj. Men hallå, varför... Vad gör du den där jävla botten alltså? Varför upphäver offside? Bra! Vad kyligt! Jo, det är lugnt. Det där är ju klass. Du spelar tillbaks, ja då. Farten har du med Olle! Dig. Olle! Ja! Boom, mannen. Tre bara, där har vi den. En tilläggs men att du är uppe på två. Det älskar man när det händer. Jajamän. Yes. Bra första halvlek, gubbar. Ja, riktigt fint spel faktiskt. Jag är väldigt nöjd med det. Mycket väldigt bra. Väldigt nöjd. Mycket bra pojkar. Det där är sjuk filur din gubbe alltså. Flyger vi? Ja, kom igen nu gubbar, vi leder med 3-1 men slappna inte av nu. Nej, absolut inte. Det här är ju uppvärmningen för nästa match också. Mappa hade älskat det här gameplayet just nu. Nej, det är tyvärr faktiskt icke-mappadax-vänligt gameplay. Måste man kalla hålla på den? Dutta? Följer bara direktiv gubbar, det vet ni. Nicka rätt in i pannbenet på honom. Nej, det här är ditt mål, Johan. Det är mitt mål. Tveka aldrig på målvakten. Vadå mitt mål? Det finns på högerkanten sen om vi vinner bollen här. Nej. Tveka aldrig på målvakten. Det är nog den svagaste insatsen. Är det mitt mål här? Ja, det får du ta på dig. Men vad är det för målvaktsinsats? Vad gör målvakten? Nej, kom igen nu gubbar. Det var inte mitt fel, men nu kör vi. Nog. Jag sticker. Nej, Frolle. Passar fel. Det, just det. Det blir ju så, ja. Men det är bra. Skadad han också. Han drog baks i. Det var ett jävla sinnessjukt mål alltså. Helvete. Nej. Det är offside. Det är offside. Tackar. Nej, nu får ni involvera mig, känner jag. Nu får ni involvera mig. Nej, det är bra, Johan. Ja, det är bara vad jag känner. Jag vet inte vad ni känner. Men gör det fri då! Ja. Inte ens fri. Ja, men spela bra då! Ja, men kalla på den då! Jävla brunne! Visa vad du går för! Men ja! Jo då! Nej, varför gör du? Vad gör din gubbe? Det är en boss, vad du sliter. Du får till försök nu. Nej. Nej då, det får jag inte alls. Oj! Oj! Jag tänkte. Jag trodde på lyx. Kolla denna nu. Ja.
Det är helt sinnessjukt hur nära den här bollen är att gå in. Alltså ljudet när den lutar stolpen också. Ja, du har in-game-ljud. Ja, någon måste ju ha det. Trollet byts med. Han bränner den. Jag såg inte att Johan kom. Jag tänkte, vem fan passar han till nu? Yes, det är mitt mål. I Redemption från senast. Vilken grid du lägger också. Tack. Det är en helt sjuk passning till Johan i det där läget också. Ja, nu är det bara Olle som måste göra mål här. Vi ska ge det på ett fat till Olle också. Tänker jag fick. Åh, Neymar. Aja. Oj. Alltså det känns som för varje avsnitt vi gör så blir din gubbe lite sämre, Olle. det är faktiskt inte en dum idé. Jo då. Förläng! Kolla nu, slå den! Åh! Nu kommer den! Ja men titta! Vilken passning alltså! Vilken bara. Spelare man är. Alla har gjort ett varsitt mål! Viktigt! Jävligt fint gubbar! Vilken smatt det där alltså! Bra Olle! Vilken jävla passning från min gubbe eller? Vi nog klippar här bort bra. Olle passa inte, du springer helt själv nu. Du passar inte någonting. Det löser du, Olle, bra. Du är fin fart. Ja, passar inte den enda gång. Du är själv. Nej, jag fixar. Jag bodyblockar A in. Nice! Jo då. Aj. Jo då! Nice! Men! Varför passar han ens? Oj! Åh, det där är en sjukpass. Olle! Nej, det är det. Jag tar målvakten. Målvakten är... Men, alltså... Nej! Hallå! Vad fan håller du på med? Det var perfekt med! Jag skiter i det här nu, den där jävla äckeljarron alltså. Jag såg inte ens vad som hände, jag hade fullt fokus på min gubbe men... Nej, den var perfekt. Jonk gick eller? Den var riktigt bra. Ja, Jonk gick. Jonk bonky! Aj. Fuck det där alltså, jag drar. Härligt. Ja, han har ju kopplat ut helt sig själv. Ja, det går ju bättre nu. Kolla här på bortre, Jonkan. Oj, Jonkan! Nej. Vad tycker ni om det där powershotet? Var det ett skott? Ja! Det var ett powershot! Nästan inkast med. Ja, det var bland det värsta jag gjort. Nej, nu passar och vi din gubbe är totalt död där alltså. Åh, han är tillbaks! Nej. Nej, han har laget. Det är vinst! Och vad betyder det? Ett självmål! Way! Ett självmål! Vilken... Tradig utmaningen nu. Ja, vi är nästan för bra för det här. Vi hoppar in i nästa match. But first, men Allsvenskan Fantasy, jag har ändå börjat fattat grejen. Men Olle, du har inte någon aning alls hur det funkar. Nej, alltså jag har noll koll. Jag har aldrig spelat det här förut. Men det är säkert många där hemma som inte heller har gjort det. Så, Ja, det finns mycket att lära faktiskt. Du behöver kanske lite expertis här alltså. Du behöver hjälp från experterna. Jag behöver verkligen all hjälp jag kan få. Kul att vi är experter också. Ja. Självutnämnd expert. Och jag tänker så här. Vi har ju 100 miljoner i budget. Vi måste ha en stabil mittfältare att börja med. Så att jag kommer Olle välja till dig Nahir Besari från Hammarby. Väldigt högt upp i poängligan. Han ska rakt in på mittfältet. Man kan inte ha ett lag utan Nahir Besara. Inte partisk. Absolut inte partisk. Men han, du såg ju själv vem som var högst på poängen. Jo, jag vet. Jag har faktiskt inte Besara i mitt lag. Nej, han ska rakt in. Han ska rakt in. All right. Så hur gör jag då? Du kan trycka på mittfältare. Tryck på en spelare. Du ser han är Och så ser du det till höger. Han kostar 12 miljoner. Han gjorde 180 poäng förra säsongen liksom. Så det är en dyr rackare, men han är otrolig alltså. Och så ser det 88 miljoner kvar liksom. Man får tänka här, vad ska man investera? Vem ska man lägga mest pengar på? Men jag tycker ändå så här, jag vill också ge dig ett tips Olle. Jag tycker man ska ha en riktigt dyr spelare per position, en försvarare, en mittfältare och en anfallare. Jag fattar. Så en dyr försvarare nu vill jag ge dig, men som spelar ett bra defensivt lag, men som fortfarande kommer göra lite mål framåt, så han får lite bonuspoäng. Marcus Danielsson, Djurgården. Han ska rita. Jajamän. Vad tror ni om den grabbar? Det tror jag är bra alltså. Brukar väl ta straffar också va? Så att, ja just det, som exakt. Känns som en bra grej att plocka in. Men då kastar jag in han i laget. Ja väl. Och sen anfaller då. Om du trycker på anfaller Olle, då ser du till höger att du har ju din Malmö kille högst upp. Ja, det har jag. Men jag känner ändå att jag har ett litet wildcard här va. Ja, och jag är inne på samma spår. Så du kanske går upp högre upp Olle, och så väljer du på sortera efter. Det här menar du? Och så scrollar du ner till VSK och ska hitta rätt lag här just. Ooh. Och så går du ner till anfallare. Det finns bara en given anfallare. Jajamensan. Jabir Ali ser det där. Han ska rakt med in.
Han ska rakt in. Det där, alltså så här, på något sätt är det inte så dumt. Visst, nykomlingar och grejer liksom. Men jag tror han kommer sprätta in några pizzar. Alltså, ja, ja. 5,5 miljoner dyraste VSK, men ändå jäkligt billig i fantasy. Ja, ja, och en sak som är viktig. Våran gubbe. Ja, ja, ja. Han ska rakt in i laget. Det är, han är given. Han är given. Olle, du har ändå fått lite tips av oss nu i alla fall. Det är kul att följa dig i Allsvenskan och i fantasy. Mm. Vi får se här om du beser någon av oss i våran liga. Tror du det själv? Det tror jag, för ni är alltid så kaxiga i våra alltså, konversationer, så det är inte klokt när det är Allsvenskan. Och ni är alltså, ni är frauds. Ni är inte så bra. Nej, jag är bajs. Men jag går ju för vinsten. Anton the Tryhard skriver på Twitter: hej, kan man få hjälp med det här? Ja, du ska spela med hjärtat. In it, ska du in it to win it, så att säga. Nej, men det är väl bra att Olle kommer besegra oss. Jag hoppas att vi besegrar motståndare i nästa match, för vi ligger under med 1-0. Kör. Let's go! Det är alltså dags. Ja. Vem vill ära med självmålet då? Ja, Sune, tar du på dig? Ja! Alltså, kan vi ju självmål nu med bottar? Rolle, vad bra du är på sikta. Så jag målvakten försöker ta bollen. Jag flyttar Akhtaton! Nej, men det är... Vi lyckas. Men det är så sjukt! Jag flyttar säger, målvakten, så går det till hållet. Jag flyttar något. Ja, men hur ska jag veta det? Hur det ska väl ögon. Kom igen nu, Sundell. Kolla, de skjuter. Clown. Nej. Men de lyckas inte göra mål. De kan inte ens göra mål på oss. Spring ut med målvakten. Jag tar bort målvakten. Bra. Så ja. Om de skjuter, gör de mål. Skjut! Nej. Jo, nej. Jag står i vägen. Alltså, ju senare målet kommer, desto svårare blir det för oss. Bli sur på mig, Olle, så är det ju du som gör att de inte gör mål också. Din fraud. Ja, men jag fick pluspoäng. Nicka hem den där nu. Svaren. Nej, men alltså. Ja, men aj. Det är Sveriges sista NPC. Kalla på den nu. Så, nu är det ju gå gata. In med den. Aj. Otur, självmål. Kom igen nu! Nu kör vi! Nu kör vi. Jag sticker. Aj, fraud. Bra press. Dessa vi möter nu, de är överlyckliga, för de ser exakt vilka de möter. Åh, vi leder! Amen. Han kommer ju 2-0. Amen! Det var den sämsta löpningen någonsin, tror jag. Nej, Sveriges första NPC i den här. Jag bad om den. Frolle! Jajamän. Den vinner du. Jag nickar ut den till Juno. Snyggt. Nu är Jonky Bonky. Bra, Jonky Bink. Ja! Åh, snyggt! Oj! Åh! Han kan ingenting. Inlägg. Ja, men det är hörna. Nej, men domherren, släpp ut den där. Sundell, vad håller han på med? Nej, den var till hur? Ja, det är helt sjukt att den blev låst på mig. Nej, jag klickar ju direkt. Spelet har delay. Alltså, jag är ju världens bästa felvända fotbollsspelare. Oj, oj, boom, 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 boom. Snacka inte skit om mig. Alltså, Sunes sommar är tillbaka. Woo! Vart har du varit? Jag har varit hemma på vintern. Olle, vad händer? Vad händer, Olle? Jag är som en fågel och drar på vintern och kommer tillbaka vid sommaren. Nej, men min gubbe fäster sig vid dig. Nej, gubbe, såg du inte det? Vilket skott, alltså. Hej då. Oj! Åh, vilken oj, pass! Oj! Sune sommar, det är sommar vet snart. Vet du vad, alltså, fattar du bra väl? Vi är uppe i ledning nu. Oj, vi har vänt på det på typ 2 minuter. Spel på ett mål. Det här är typ på 3 minuter. Spel på ett mål. Ja, det är riktigt fint, gubbar. Vilket enda spel. Det som saknas nu, det är snygga mål, känner jag. Det är, nej, men Mappe, det är inte så han får, det sparar vi till hans video. Ja, tänker jag. Tror du att Mappe kommer kolla denna video? Ja, det tror jag inte. Det tror det måste inte vara konten. Main character är inte med. Självmål igen. Oj. Olle! Olle är fri! Jo då! Så ja! Nej, och sen är du en bott, Olle! Nej då! Oj! Härligt! Nej! Men! Finns på vänstern? Ja. Åh, nu vill jag ha den! Oj, nu kolla Peten här nu! Jag är borta! Bortre! Finns! Så springer du förbi bollen! Nej, det är ju totalt värdelöst. Jag skickar ju på en bananlöpning och du tar ju en fraklöpning. Så är det ju det läget. One eternity later. Oj! Aj! Aj! Aldrig sett en så icke... Kör en vanlig hörna nu, vanlig hörna. Jag kommer in! Oro! Jag försökte cykla. Cykla? Själv kan du inte cykla eller? Nu. Nej. Jo. Nej. Nej. Försöker skjuta igenom honom. Ja, det är riktigt tyst. Det är Mappe spotting här right now. Oklipp. Åh, titta! Nej, men titta vilket mål! Vad händer? Vi är bäst i världen! Alltså. De får inte ens vara med här. Alltså, vi är ju hur bra som helst. Du behöver inte ens tajma den heller.
Ska vi bara rulla upp till division 1 eller vad händer? Vem var det som lät som en Walking Dead zombie? Alltså det var ett jävla mål, det får man ändå säga. Ja, det där är sick. Nej, de vill inte ens vara med längre. De fick nog. Okej, okay, vänta. Kan allihop göra en bafemlo gesten på tre? 1, 2, 3. Jag var väldigt för tidig där alltså. Är det Kalman en kurs? Det är det va? Aj, han visste inte. Det är morfar vet inte vad Mbappé gör. Jaha, välkommen tillbaka. Det är en ny dag, ny klädsel, nya servrar på det här spelet. För att senast vi spelade in så dog servrarna mitt i inspelningen. Så att vi har lite manavfall idag också. Vi har tappat bort Johan Jevander. Vart är han någonstans? Ja, han har ju valt att resa till Paris istället för att spela Pro Clubs. Det är en sjuk prioritering kan jag tycka. Men så gör ju vissa. Så det är vi tre som ska kriga vidare i den här utmaningen alltså. Så är det. Vi får ju fortsätta här för ja. Vi måste ju ta det här i mål. Senaste matchen så vann vi igen. Det betyder att vi börjar den här matchen med 2 stycken självmål. Så vi hoppar rakt in i den matchen. Kör vi. Woo! Ja. Vi ska börja med att göra 2 stycken självmål. Så att de kommer få en riktig Det kanske blir den största utmaningen med denna matchen. Ja, exakt. Det var ju lite svårt senast. Ja, det. Ja, men nu har vi boll. Jag löser detta. Ja, vem flyttar målvakt? Är det du det, Sune? Det är jag. Målvakten är borta. Ja. Målvakten nej, är borta. Men Olle. Ja, det är bra. Snyggt, yes. Aj. Härligt, jag kan inte flytta målvakten när jag har bollen. Nej, just det. Nu gubbar. Kör vi. Nu fokuserar vi här. Fullt fokus. Ja. Sluta fira nu era frauds. Ni har inte ens gjort någonting, ni har inte ens rört bollen. Kom in. Nej, och de kommer förlora den. Nu åker vi, nu är det ordentligt. Nu är det ordentligt. Ja. Men det där är en svag boll, men det är, och just det, och vi är bara 3 också, det är mycket just det, du får kalla på bollen nu. Aj! Nej. Alltså vi hade inte ens fått göra fram mål, gubbar. Och så kommer Griddy, nu är det framåtlutat så ja. Det bara sjunger om det. Det här, ja, det är ju sweaty boys, det ser vi ju alltså. Det där är ett skitdåligt avslut. Du till och med flyttar målvakten, aj. Ja, jag flyttar målvakten. Nu. Kant nu, bra. Aj, passar fel. Aj. Big poppa klart. Ni får kalla mycket på boll. Ja. Ja. Där ja. Så du måste gå på bortre. Ja. Där ja. Där nu är jag! Ja, där har vi det! Kom igen, nu åker vi. Herregud alltså! Ja, kanon man! Du ser ingen. Ja, det här nu skippar vi. Nu skippar vi och så kör vi. Kom igen nu. Nej, vi har inte tid med det. Frolovic, slägg ägg. Vi kom har igen nu, för fan. Inte tid. Det har vi inte. Det är snart halvtidsvila. Vi ska springa så benen blöder innan dess. Kom igen. Däremot så måste jag tillägga att vi har ju aldrig snackat så bra när vi har spelat Pro Clubs någonsin. Det där är en helt sinnessjuk. Alltså det kommer ju. Det där är så, va? De har så tur, de är så det där dåliga är så alltså. Hittepåmålat. Och så griddy alltså, jag kommer komma hem till Finland och Nej, det där, alltså nu det gör man De är totalt värdelösa. Så 2 passningar som kolla, ni igenom hela laget. Ni har så jävla tur, era finska råttor alltså. Och AIN spelar bättre än vad de. Jag kollar, de vet inte ens hur offside-regeln fungerar. Nej, hörni gubbar. Det är uppförsbacke deluxe här. Det är 3 mål upp. Men det löser vi. Jag vill ha ett bra teamtak här nu. Så Bobben, lägg in något väldigt inspirerande motivational speak här. Ja, lägg något tal som inte vi gör. Det är viktigt gubbar. Det är väldigt, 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 väldigt viktigt att vända på den här matchen nu. Väldigt viktigt. Det är den viktigaste matchen i våra liv. Förutom YouTube-matchen, kom igen nu. Vi kan inte förlora mot finska griddy-spelare. Nej, hur gör man griddy? Jag vill göra griddy gånger 3 nu. Högerspaken upp. Nej, det räcker bara högerspaken upp. Ja, det är högerspaken upp. Håller den rakt upp bara? Nej, du typ Flickar den 2 gånger upp. Klickar den upp. Okay. Bam. Bara flickar den upp. Ja. Problemet är, om vi gör griddy på honom, så kommer han, alltså han kommer ställa sig i ett hörn och maska hela matchen alltså. Ja. Nej. Det får han göra. Nej, kom igen. Nu ska vi ha vår livs bästa halvlek. Nej, okej. Det är helt sinnessjukt alltså. Det är helt sinnessjukt. Vad... Våra jävla bottar, de är ju katastrof alltså. Nej, det här blir inget. Nej, skidigt. Tack och hej. Avsluta matchen. Hej då. Den quittar vi, eller? Och så kör vi ny. Bra. Kant, du har mig, Sune. Ja, vi ska börja med självmål. Vi ska göra självmål här. Nej, just det, fan. Trolle, du får komma här dock. Ja, alltså det är löser jag. Det är bra. Åh, de gjorde mål! Tjui! Vi leder mot 154. Det är bara att kubba innan. Nu drar vi igång. Nu jävlar. Nu. Ja! Nej! Oh. Men vad? Hur? De är uppe med fot. Nej. Men hallå. På riktigt. Bra bulle. Men amen! Ja, det är jävligt mål. Blir det mål nu så... Men gänget! Vad?
Alltså, jag håller på att ramla ur min egen stol här. Hur kan man ha så tur varje gång? Varje gång. Insidan. Ja, ja nu då, kom igen, smälla. Där är jag, där är jag, där är jag. Så är jag. Fullt jävla fokus, fokus vill jag se. Det är det nu. Viktigaste, gubbar. Kom igen nu, kom igen nu. Där förstörde du matchen. Ja, där är det kört med matchen. Ligger under med 3-1 och lägger en grid. Där är det kört. Härligt, gubbar. Folle. Ja, ja. Åh! Ja! Kom igen. Mindset. Kom igen nu, gubbar. Jag vill se den här vändningen hända. Jag har väntat så länge på den här matchen. Kom igen nu, för fan. Det är ett inlägg där, alltså. Han har gått från Frolovic till Gridwitch. Det är liksom... Det är det viktigaste vi har gjort på... I hela ditt liv, Frolle, det där målet. Som vi kommer torska. Nej. Vi får inte tänka så. Fullt fokus. Fullt fokus. Bra. Men vad fan? Det är lugnt. Sätt den! Nej! Alltså, vad är det här? Det måste bli mål. Kom igen nu, gubbar. Nej. Står redan där. Nej. Så ja. Frolle. Frolle! Kom igen! Yes, gubbar! Det är så underbart! Så jävla gott! Det är så underbart! Oj! Det är så redemption! Ni fattar inte! Oj! Hattrick! Som puls alltså! Den här matchen, nu gäller att hålla tilläggstiden här. Vi vinner. Håll kickoff! Fram och slakta bara! Vi hinner ett till, gubbar! Snälla! Nej, snälla! Jag fastnar! Det är så nära! Det är så nära! Alltså, tänk om vi hade gjort mål där. Alltså, då hade jag sprängt hela Västerås, tror jag. Oj, men vet du vad? Vi förlorade inte! Nej, det gjorde vi inte. Vi överlevde ändå utmaningen på något sätt. Det gjorde vi. Att vi inte vinner den här matchen. Ditt soltskott också. Frolle 9,2. Jag 8,9. Olle 7,9. Skyttekungen 9,2. Frolovic. Det är starkt. Ja, vi hämtar upp det där, gubbar. Och vi gjorde ju ändå en del poäng framåt. Assist och mål. Och det är ju det man också får poäng för i fantasy. Vad skulle ni sätta för pris? Olle, som inte har spelat så mycket innan, kanske inte vet exakt priserna. Men vad är liksom en rimlig pris på min gubbe till exempel, Sune, efter den här matchen? Alltså, efter den här matchen, då är vi uppe och touchar högt alltså. Mm-hmm. Vi touchar väldigt högt. Men vi tänker ändå, vi är inte liksom... Vi är lite nykomlingar, får man än säga. Så att jag säger att du kommer kosta, med tanke på vad du presterar där. Jag säger 7,5. Oj! Mm. Eller 7,0 kanske. Okay. Eller 7,5 högt. Vad skulle ni säga? Jag skulle nog säga 7,5 är lite högt baserat på bara en match, men 7,0 då? Ja. Snuddar där på 7. Ja, vi låtsas alltså att vi är nykomlingar in. Men jag skulle säga att ni två då, Sune framförallt, som är poängstark och även jobbar över hela banan. Är det en 8 på dig? Ja, men det tar jag faktiskt. 8. Ja, men det gillar jag. Alltså, jag är ju ändå maxratad på proclubs. Exakt. Du har ju ändå Xavi och Iniesta i ditt lag, Frolle, så... Ja, precis. Och sen är det Olle kvar då. Vad ska vi sätta för rating? Eller vad ska Olle kosta? 4,5. Nej. Han är en bänkspelare alltså. Nej, det är faktiskt hårt att sätta så lågt. Jag skulle säga... Är han en sån lite så prisvärd spelare? Han kanske går bara för typ 6,5. Ja. Ja, men presterar som en 9-gubbe liksom. Man vet vad man får helt enkelt. Mm. En jämnt presterande mittfältare som presterar bra. Mycket assister framförallt. Det gillar vi. Så att, ja men 6,5. Eller 6,0. Det tar jag. Vad säger vi? Det tar jag. Ja, det låter bra. 6,0. 6,0. Apropå prisvärda spelare, Sunne, har du någon i fantasy som du har lagt in i ditt lag som du känner sig? Det här är en gubbe som är prisvärd att ha alltså. Ja, men jag tänker framförallt, jag och Johan har ju diskuterat det här lite grann. Mohammed ifrån Halmstad bollklubb. Den anfallaren. Han känns väldigt bra så här till att börja med. Så att han kommer vara en fin spelare i mitt lag här till första gameweeken. Så att det är mitt tips. Fint, typ. Alltså det ska jag kolla närmare på. Det kan vara så att han åker in i mitt lag också. Ja, precis. Så att väl värd en kik faktiskt. Men... Vi ska fortsätta kika vidare på våra resultat. Så vi ska göra samma sak igen. Vi ska rakt in i clubs igen. Det är två självmål som gäller. Inga konstigheter. Vi hoppar rakt in. Det blir
All right, så eftersom att vi gjorde ju en fantastisk match, men eftersom att vi inte vann den så kör vi fortfarande två mål. Men denna gången så vinner vi. Ja, det gör vi. Släpp in två mål nu. Kolla, ja. Det fixar du. Det fixar jag snabbt. Tänk det är jag bra på. Självmål är min grej. Oh, kom igen nu! Ja, denna okay. gången vinner vi. Nu är det fullt fokus här. Jag yes. inte fira som en jarro. Nej, lika prat. Är det Nicki Minaj? Det är det. Det är en tjej, ja. Nicki Minaj. Nu åker vi. Nu är det game. Nu är ni, Olle. Nu är ja. Det. Knall! Oh! Titta på botten! Titta på botten! Där har vi den. Så jag gubbar. Så jäkla viktigt. Leverans! Bottlig. Åh, vad gott att se. Åh, oh, det är så fint. Målvakten helt chanslös. Klass är det. Där har vi den, där har vi den, där har vi den, där har vi den, där har vi den. Där har vi den. Yes! Döda fisken. Kom igen nu, gubbar. Vilken jävla start på matchen. Nästan så enkelt. Godnatt. Aj, vilket spel alltså. Ja, jag trodde att när du skickade den där konstpassningen tänkte jag aj, nu blir det inget. Ah, nu, du orkar! Nej! Bort det från det? Jajamän! Ja, det är så. Jajamän! Så är det! Det är världsklass. Boom, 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 boom! Så ja, det där är så gatt att se. All the grid in, yes! Ja! Vilken omställning alltså. Oj. Ja, inlösning. Och så kallar du? Oj. Det måste vara straff. Det måste vara straff. Domar, du har sålt dig som en dåre. Nej, jag skickar tänkte... in den när vi testar. Vi testar en gång för en gångs skull annars. Folle, du sätter denna. Ja, första. Cyklaren! Nej! Nej, det hade varit så. Nu! Åtta! Nej, alltså det är så... Det är så sjukt. Det är så broken, gubbar. Vänta, det är så broken. Det är Lund. Det är Lund som trycker in det. Det är Lund vilken med sitt andra, va? Alltså. Vilken jävla king, alltså. Fast, alltså, det får ju mig till att inse hur jäkla dålig du är på att nicka. Nej, lägg på. AI gör sådär hela tiden. Min. Ja! Ja! Det är victory, baby. Det är victory yes! real, gubbar. Det är så jävla bra. Så hur kan det vara? Hur kan det vara så bra det där? Hur kan det vara så bra? Har jag fyra assist denna matchen? Jag tror det alltså. Det är upp till 6,5. Det är helt sinnessjukt. Ja, det, det är helt sinnessjukt hur broken det där är alltså. Har vi gjort fem nickmål? Du gjorde väl ett sweatmål va? 2-2. Hallå? Ge mig den bollen. Ge mig bollen. Men, hallå, boll. Det är bra, gubbar. Så jäkla viktigt det är. Så viktigt, gubbar. Vilken vändning. Jag har blivit uppflyttad. Division 4. Vilken scenario. Vändning. Och jag har snyggt, betygen jobbat. Framför mig just nu. Jag kan ju säga att Olle, som vi sa, kostar 6,0. Ah, han är nog värd en hel del mer efter de har uppdaterat priser i alla fall. Det är så. Det är sjukt. Matchfakta. Vad har vi, gubbar? Sune Sommar. Ett mål. En assist. Frolovic. Två mål. En assist. Ja. Olle McDulle. Tre målgivande passningar. Ja, men det tar vi. Ja, det är ju klass. Alltså gubbar, så bra vi spelade den här matchen så är det ju som att man hade kunnat sitta på läktaren och käka chips och må bra, eller hur? Verkligen. Ja, alltså chips, det låter lockande. Är det någonting mer du kan förklara om det? Ja, men visst är det väl så att det finns chips även i fantasy allsvenskan, va? Eller hur? Mm, det gör det. Vad hur finns det för några att välja på där då? Brukar du använda dem, eller hur? Ja, men det brukar jag ändå göra. Speciellt det första av de tre alternativen. Parkera bussen. Vet du varför? Som vi gjorde i förra matchen. För då får man dubbla poäng. Eller, ja, fördubblas va? Ja, fördubblade poäng på alla försvarare. Det är faktiskt... Och det är ju otroligt. Men det gäller ju att lägga dem på rätt ställe också, eller hur? Man vill inte ha något lag som släpper in ett mål efter 5 minuter. För då ryker clean sheeten på alla spelare. Och det vill man absolut inte ha när man har dubbla poäng på försvararna. Nej. Alltså, en chip som jag tänker du borde spela, Olle, det är ju dynamiska duon. När alltså, man får trippelt så mycket poäng på både kapten och vicekapten. Så är det så att du tror på två gubbar lite extra, så då skickar du ju in den helt enkelt. Det löser du, eller? All right. Så får det bli ju. Ja. Skulle det vara så att man inte är nöjd med sitt lagbygge, då kan man välja lånelaget. Då kan man alltså göra så många antal övergångar som man vill. Du kan ha hur många spelare ifrån varje lag som du vill också. Vanligtvis så kan man bara max 3 spelare från samma lag. Men den här gången, då kan man alltså ta in hur många spelare från samma lag. Så säg att vi har... Malmö FF spelar mot nykomlingarna Västerås. Och vi vill ha bara Malmö-spelare. Det är fysiskt möjligt att ha det i alltså lånespelarlaget. Och de försvinner alltså efter nästa, till nästa game week. Så du har en vecka och sen är de väck. Och det är verkligen om man bara vill stärka upp på ett eller två lag kanske som har jättebra schema. Så det är tips. Det lär man göra någon.
Det lär man definitivt göra. Men vad lär man göra nu, Olle? Nu när vi spelar klart Pro Club. Vad gör den som sitter hemma och tittar nu? Ja, alltså först och främst måste ni komma ihåg att det är deadline 14.55. Så skapa ert lag innan det går med i vår liga. Det är alltså ligakod 154, det fixar ni. Och vi vill se dig. Kan ni slå oss? Jag vet inte. Nej, vi får se. Den som vinner ligan i alla fall vinner en signerad 154-tröja. Så kan ju vara värt någonting. Absolut. Ja. Det är bara att gå med, hörni. Tack så mycket. Stort lycka till för er första deadline. Se till att slå oss. Gå med i våran liga. Vi ses i nästa video. Tack till Allsvenskan Fantasy. Hej då! Ha det gott! Hej på er! Bye.